God morgon alla underbara tittare. Välkomna till en söndag morgon. Och jag är sjukt trött. Åh, som vanligt. Men idag ska vi tvätta bilen. Jag tänkte att vi skulle ut och filma den där, för det börjar bli dags att byta bil. Så då tänkte jag att vi måste ju ha lite schyssta bilder på Passaten innan den är borta. Sen ska vi fundera på vad vi ska ha härnäst. Det blir sjukt spännande. Drama Battalion. Sometimes, man, sometimes it gets hard trying to reach my goal. Sometimes, yeah, sometimes I pretend like I'm real close. Sometimes, just sometimes I have to put my life on hold. Sometimes, yeah, sometimes I can't dream because I'm still alone. Ah, det fick bli en snabb tvätt. Jag orkar inte. Jag orkar inte. Sluta tjata, för helvete. Japp. Det började regna när jag tvättade bilen, så det blev ingen ordentligt biltvätt. Men nu har vi samlat ihop grabbarna grus. Sen är Micke, Ulbrich. Sen följer Rickard med ut, RMK. Så ska vi ut och skruva lite på fiestan. Så ni får helt enkelt hänga på dit idag. Det kommer bli bra drag. Försöka få ihop den där rackaren. Får vi se om det blir någon mer track day den här, det här året. Det blir spännande. Så häng med. My life is music, when I hit that mic I gain control. Speaking purely through my soul, when my mind's in overload. For so long I was cold, I mean my heart was froze. Trembling emotions, how the fuck was I supposed to grow? But how the fuck were they supposed to know that my ambitions had me dissing those creating distance from me and my goals? I was so bitter, feeling like I was the run of the litter. But now I deliver like Domino's dinner. Go call me whatever, but can't call me quitter. I'm stuck in my work, they don't wanna be eating, but then they desert. Wasn't here in the kitchen, I eating the dishes. Why they here for dessert? They trying to wipe the game, but all they ever do is flirt. I give my heart, I give my soul, I swear I really put in work. Now they look up to me, we see from the same height on the same earth. Walk the same ground through the same dirt. Live the same love and the same hurt, cause I'm still woke. Det vi ska försöka oss på idag är alltså, vi körde ju av generatorremmen sist. Så att vi har försökt att fixa en ny sån. Så eftersom generatorremmen inte laddade batteriet och det bara ett MC-batteri som inte kunde försörja elfläktarna och vattenpumpen som också går på el, så blev det lite varmt kan man säga. Så att det är A och O att generatorremmen sitter där och laddar batterierna. Eller batteriet. Men vi snackar väl lite om att peta dit ett större batteri också. Så att man ska bli inte så kinkiga för vikt. Med tanke på att min körning är väl den största begränsningen för att få riktigt vassa tider. Liksom. Bilen har redan potential redan som det är. Så det är lite sådana här grejer som vi ska hålla på och mecka med. Så det blir bra. Micke är duktig, han har stenkoll. But my dreams keep teasing me. They ask when I'm gonna blow up, but that ain't up to me. Sometimes, man, sometimes it gets hard trying to reach my goal. Sometimes, yeah, sometimes I pretend like I'm real close. Sometimes, just sometimes I have to put my life on hold. Sometimes, yeah, sometimes I can't dream because I'm still alone. Screaming what the hell I gotta do. Where the hell I gotta take it just mycket to get it through to you. Vi letar en ny rem. Jag fixar remmar här. Nej. Nej, vi har inte fixat remmar. Vi har inte fixat rem. Vi har satt dit lite såna här killar. Det var en sån som sa puff puff, hej då, killar flyga hem. Sån. Så det är bra.
The Office, det är precis lika orört som sist vi var här och grejer. Vad är det vi spekulerar om? Micke, kan du gå igenom här? Det vi ska göra, vi ska leda luften genom kylan. För nu liksom åker en rutschkana på här och försvinner. Så det vi ska göra, vi ska bygga en ram, ska vi säga, en ram runt här. Och det är där, den där lilla filuren kommer in i bilden. Han är sån här plåtslagarkille. Tack för den. Han lagar bilar. Han är en Löfven svetsare. Even been switching crews. That's the way it happened, but it's not what I wanted to do. Remember talking about the top, talking how we make it, earthquake and when we hit the ground till the day we make it. Kept it concentrated while they watered down, that's why they hate it. Till I make it, learn to simulate it, Neo in the Matrix. Struggle rapping not by choice, but where I'm at I should rejoice. Rolling through the city with the crew, screaming we them boys. We up next like we with college, call it feeling we the best. Girls want me signing theirs by getting weight up off my chest. Cause God and I may disagree, but these days I've been feeling blessed. Pretty crazy how this life is mine. Still woke but I'll get my shine. Poor broke, you know I still grind. Maybe one day I wake up, find I was dreaming the whole time. Sometimes, yeah, sometimes it gets hard trying to reach my goal. Sometimes, yeah, sometimes I pretend like I'm real close. Ja, kanske inte var den mest innehållsrika vloggen. Men vad fan, vi fick lite gjort i garaget ändå. Jag glömde bort att filma som vanligt. Men jag behöver redan hjälp. Om jag nu ska byta bil. Om allt går som det ska så säljer jag Passaten nästa vecka. Så jag måste ha något nytt att ratta runt i. Så jag håller på och tar reda lite på olika modeller, fräna bilar och sånt där. Man är lite fåfäng, så man vill ju ändå ha någonting som sticker ut lite grann. Så att jag har kollat på dyra bilar, billigare bilar, fräna bilar, dussin bilar. Ja. Så att, skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker jag ska kolla in lite noggrannare på. Så vi hittar, så man gör researchen bra liksom. Så att, gör så, kommentera så syns vi nästa vlogg. Då jävla blir det action! Du är en intellektuell människa, en intellektuell person. Kalla mig galen och sjuk i mitt huvud och stördes i staden. Men du, jag är van vid Tibet under fikar om dagen. Och svaret är att jag har blivit tappad som barn, ja. Du borde backa baka, kan bli tagen av stunden och av allvaret. Och då skyller jag på den här känslan i magen och ställer mig naken. För jag har blivit tappad som barn, ja. Tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som, tappad som, tappad som, tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som, tappad som, tappad som, tappad som barn. Ja, du kan bli förbannad ibland och irrationell. Det är irrationell. Det.